så mycket. Jag vet inte om det där är så himla klokt. Jag vill ju se nu kommande timme om vi får någon slags reaktion på det här. Det tror jag att vi kommer få. Jag ska säga det första gången. Jag är lite darrig när jag gör det, med att jag vet vad som har hänt innan när jag gjort på det här sättet. Alltså det som händer i mig när du gör så där, det är att i vanliga fall när du har provocerat, du har gått och dragit till fängelsegaller på Karosta i Lettland och gud vet vad alla andra hus. Men det här är enda gången som jag känner så här utöver house egentligen, att jag nästan går ner på, alltså det är som att någon, nu smäller det snart, så kroppen blir så instinktiv. Så att vara rädd om dig. Ja, jag kommer ju hålla utkik efter minsta lilla förändring eller minsta jag känner nu. Mm. Nu har jag ju visat här att jag är respektlös i huset. Ja, det har du gjort. Vill du att vi återställer, att du ställer upp möblerna snyggt och tydligt igen? Okej, okay, tack. Tack. Den vägrar ju prata med mig. Jag har ju ställt massor frågor, jag har inte fått ett enda svar. Men det är inte så konstigt, tänker jag, om du har levt rövare här inne. Om han är arg på dig. Det kan ju vara en reaktion. Blir du bättre till mods om vi ställer tillbaka möblerna snyggt och prydligt? Men alltså, fan, skojar ni med mig eller? Tack. Tack. Ni vet den där känslan när man känner att det här är ju för sjukt för att vara på riktigt. Det var som att jag tappade hakan. Jag tänkte, det här måste ju vara på låtsas. Det är mannen. Kan du fråga om han inte vill prata med mig? För att jag har ställt hur mycket frågor som helst. Om det är så att du inte vill prata med honom, så får du lysa igen här. Tack. Tack. Alltså Jonas, jag åker härifrån på riktigt alltså. Är du okej, Jocke? Nej, jag är absolut inte okej. Okej att vi har fått de här att ge lite utslag ibland, men det är ju en konversation. Jag tror att det finns en sammankoppling till att Jocke har provocerat och vält åtskilligt med möbler och irriterat den här mannen till fullo. Och därför så är det ganska logiskt att han inte vill prata med Jocke. Fråga om jag har någonting runt mig. Har Jocke någonting runt sig? Okej. Okay. Det som är runt Joakim, är du en demon? Är det något runt Daniel också? Är du runt Daniel också? Är det dens namn vi pratade om innan på... Vart var vi då? Bal! Okej, okay, där borta. Åh, jävlar. Då visste inte så att han fanns här ens. Okej. Okay. Säg inte namnet, Jocke. Var du tvungen okay. att säga det där? Det namnet som Joakim precis sa, är det du som är runt han? Ja, båda två. Vara du också. Det är helt sjukt. Okej. Okay. Nu måste jag bara ställa frågor. Ja, vi slutar inte förrän vi har fått svar på det här. Så jag åker inte härifrån utan att ha fått svar på det här. Okej. Okay. Hur fan kom den här hit? Nu ska vi ställa frågorna bara så att det blir rätt. Vill du att jag ska dö? Varför ställer du såna frågor? Varför ställer du en sån fråga? Om ni ser mer klipp från Spökjakt, prenumerera och klicka här. Eller om ni vill se hela avsnitt på Dplay, klicka då här.